har vi fått 1000 prenumeranter. Okej, för att fira det så står vi nu här vid Stockholm central. Och vi tänkte göra en ganska speciell sak. Och vad är det vi ska göra, Robin? Vi har ett hjul med nummer 120. Det numret vi får, det tåget kommer vi åka med på anslagstavlan. Så vi kommer ha, vi kommer snurra hjulet. Och om vi får till exempel nummer 5 så kommer vi räkna till 5 på anslagstavlan. Och det tåget vi får, det kommer vi försöka åka med. Så jag tycker att vi börjar direkt med att snurra hjulet och se vilket nummer vi får. Nu fick vi nummer 12, så nu ska vi räkna till 12 på anslagstavlan. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det verkar som att vi tar det där tåget. 14.55 Mälartåg till Arboga. Så jag tycker att vi går och köper biljetter, eller hur? Ja. Vi har nu valt att åka till Eskilstuna station. Och vi märkte att det kostar ganska mycket att åka här från Stockholm. Så det vi kommer göra är att ta pendeltåget ner till Södertälje. Sen åka till Södertälje Syd. Och när vi väl är där så kommer vi åka till Eskilstuna. Så nu ska vi ner till Södertälje Syd och vi gör ett litet montage. Och om det blir panik och vi inte hinner, då får vi ta och åka till Flemingsberg istället. Men nu blir det ett litet musikmontage där vi antingen åker till Södertälje Syd eller Flemingsberg. Om du undrar varför vi springer nu här så att det går ett Södertälje-tåg om en minut. Och nu ska vi ta tåget till Eskilstuna. Så där ja, nu är vi framme här vid Södertälje Syd. Och vi ska gå till biljettmaskinen och köpa biljetter för vårt Mälartåg ut till Eskilstuna. Och sen kommer vi vara i Eskilstuna ungefär en timme. Och sen åker vi tillbaka till Stockholm. Nu när vi har fått våra biljetter så ska vi gå upp och ta tåget. Nu kommer tåget till Eskilstuna. Nu ska vi då hoppa på tåget till Arboga som vi ska ta till Eskilstuna. Lämnar vi Södertälje på väg till Eskilstuna. Arboga. Tåget stannar på följande stationer under resan. Flemingsberg. Södertälje. På det här tåget så finns det läslampor, plats för bagage och 2 elintag per säte. Det finns också flertal toaletter ombord. Både anpassade för folk med till exempel i rullstol och för de som kan gå normalt. Men jag tycker att vi går och kollar ut rullstolsanpassade toaletten. Så kollar vi hur den ser ut.
Så, här inne finns det toalett. Plats för om man ska byta blöja. Tvål. Och vatten som inte verkligen vill funka. Det finns också en blåsare som inte heller funkar. Så inte jättebra. Men på dörren har de fina bilder där som man kan kolla på när man är på toa. Men nu tycker jag att vi går tillbaka och kollar hur det går för Robin. Här har vi också de icke-rullstolsanpassade toaletterna. Lite mindre, lite mer ihoptryckta, men de funkar fortfarande. Nu är vi framme i nitform. Det fanns också wifi på tåget, men som ni ser så var det så dåligt att vi inte ens kunde prova wifi speedtestet på Google, så det funkar inte riktigt. Nu ankommer vi då snart Läggesta och då kan vi passa på att fråga Robin. Det här är första gången du åker med tåget, eller hur? Ja. Och jag frågar, vad är det du tycker är bra med tåget? Det som jag tycker är bra är att det är modernt, det skrakar inte så mycket och det finns också en övervåning. Nu har vi då kommit fram hit till Läggesta. Och egentligen skulle vi åka till den här stationen, men jag tyckte inte att den såg intressant nog ut. Så vi ska åka vidare två stationer till Eskilstuna. Nu har vi kommit fram till Strängnäs. Nästa station är nu Eskilstuna. Sådär ja, nu ankommer vi då till Eskilstuna och nu ska vi gå av och kolla ut staden och åka lite bussar, eller hur? Ja. Nu har vi kommit fram till Eskilstuna och nu ska vi utforska staden. I regnet. Vi är nu framme här och där avgår tåget Mälartåg till Stockholm. Här har vi tåget från Stockholm till Arboga. Och här kommer tåget från Sala till Linköping. Nu ska vi prova åka lite bussar här i Eskilstuna. Så nu ska vi gå ner och se om vi kan hitta bussterminalen. Nu ska vi gå till bussterminalen och åka buss. Sådär ja, nu har vi kommit hit och vi ska gå och äta på Subway, så vi tänker ta buss 5 här. Så till Hemsås och åka till Tuna shoppingcenter. Så vi tar av på oss och ser om vi kan köpa biljetter också. Nu är vi på buss 5 på väg till Hemlaås. Och vi ska ta den här bussen till Tuna köpcenter, tror jag. Och när vi var där ska vi äta på Subway. Och sen ska vi åka tillbaka. Och sen kanske vi hinner filma lite bussar. Vad tror du? Ja, jag tror kanske. Så nu ses vi när vi är framme i Tuna Center. Så vi är här vid Resecentrum. Och vi är nu på buss 5 ut till Tuna Park. Och sen när vi kommer tillbaka in hit så filmar vi lite bussar och sånt här vid centrumet. Och så kanske vi åker lite mer. Vi får se. Sådär, nu ankommer vi snart Tuna Park. Och där ska vi gå av och äta på Subway. Nu är vi framme vid Tuna Park. Och nu ska vi bara hitta Subwayen. Det ser ut att vara en ganska stort shoppingcenter. Så vi får se hur det går. Sådär ja, nu går vi in i gallerian här och vi ses när vi har ätit klart, för att det här är inte en video om mat, det här är en video om kollektivtrafik. Nu ska vi ta buss 5 tillbaka till stan. Sådär ja, vi har nu ätit. Vad tyckte du om maten? Den var väldigt god. Och nu ska vi tillbaka till stan med buss 5. Vi har också köpt en mobilbiljett
Så att vi hinner åka i en hel timme. Åka runt. Och vi ska också åka och köpa godis, va? Ja. Så ja, det var ju väldigt många som står och väntar här på bussen. Men den borde komma snart. 5 mot Ekeby. Så där, nu sitter vi på bussen på väg mot Ekeby och vi ska in till Eskilstuna centralstation. Nu har vi kommit till Eskilstuna centralstation. Och vi tänkte göra att vi filmade en separat video bussar vid Eskilstuna, men med tanke på hur vädret är så kanske man börjar ångra sig. Men det ser ut att klarna upp. Så om det blir bättre av att vi filmar så kommer det ha kommit upp en video om det. Men ja, vi får se vad vi gör om ett tag. Så det här, nu har jag och Robin filmat den här vid Eskilstuna. Och vi är nu på väg på Fristadstorget tillbaka till stationen. Och då ska vi köpa biljetter och sen ska vi åka hem till Stockholm. Så vi ses när vi är framme vid resecentrum och sen ska vi köpa biljetter på Mälartåget tillbaka till Stockholm. Framme vid Eskilstuna centralstation. Nu är det dags att köpa biljetter. Sådär, nu köper vi biljetten tillbaka och den kommer kosta 129 kronor. Sådär, nu ska vi bara ta och betala och sen har vi våra biljetter. Ja, nu kommer vi få våra biljetter här. Okej, men ska jag betala nu? Ja, det kan du göra. Så har vi dem. Det verkar vara lite störningar nu. De har ställt in tåget till Arboga. Men tåget till Stockholm ska vara här om 20 minuter ungefär. Så förhoppningsvis så kommer vi kunna åka utan problem. Så nu står vi här och väntar in tåget. Det ska komma om några minuter. Och sen ska vi ta oss tillbaka till Stockholm. Och vi kommer inte filma på vägen tillbaka till Stockholm för att ni har precis som man sett det. Så sista klippet blir när vi säger hejdå på tåget. Men här kommer också tåget till Sala som faktiskt går. Tåget till Arboga är ju inställt som jag sa förut. Så, ja, vi får hoppas att vårt tåg kommer utan problem. Här kommer tåget till Stockholm central. Och det här tåget ska vi nu ta och hoppa på och ta tillbaka till Stockholm. Och ja, det här blir slutet av videon. Tack så mycket för att ni har kollat och tack för 1000 prenumeranter. Jag och Robin uppskattar er så sjukt mycket, eller hur? Ja. Och det här skulle inte funkat utan er. Så nu ska vi på det här tåget hem till Stockholm. Tack för att ni har tittat. Ha det så bra och hej då.